Och med det sagt så vill jag börja med att hälsa vår första talare välkommen upp på scenen. Det är vår prorektor Per Weihed. Välkommen. Tack ska du ha, Victoria. Och varmt välkomna hit till Vetenskapens hus och en dag som ska gå i den artificiella intelligensens tecken. Roland Larsson sa till mig innan, det är därför det är så mycket folk här, eftersom man inte behöver använda sin vanliga intelligens. Jag vet, stämmer det, Roland? I alla fall, igår stod jag här på scen också och pratade om innovationskritiska mineral. Då var det hälften så många som kom. Idag är det utsålt och det visar väl lite grann vilket intresse det finns för de här frågorna i vårt samhälle idag. Världen formas nu kring det här temat på lite olika sätt. Och vi i vår region här uppe vill nu verkligen starta någonting tillsammans. Och vi från Luleå tekniska universitet vill såklart ta en ledande roll i det här arbetet. Som Marcus sa så har ni ju fått den här foldern. Den kommer väl ganska färsk från tryckpressarna tror jag. Så läs och titta i den så får ni se lite grann hur tankarna går. Och ni får ju mer information här under dagen hur vi tänker att vi ska börja samarbeta på ett mer konstruktivt sätt inom det här området. Luleå tekniska universitet tog sin nya vision 2030 här i höstas. I den så finns det ett antal strategiska områden. Ett är digitalisering, ett annat är samverkan. Och de två strategierna tror jag kopplar väldigt väl till vad vi tänker göra här idag. Vi ska samverka kring en utmaning inom digitalisering, nämligen det här med AI. Det som präglar LTU och skiljer oss lite grann skulle jag vilja säga från många andra lärosäten är att vi som regel vill jobba med nytta, samhällsnytta. Vi vill jobba tillämpat, vi vill att det vi gör ska skapa nytta. Därför så är det lite grann då den tillämpade AI som vi vill lyfta fram särskilt här under dagen i de presentationerna som finns från oss och från andra. Med de jättekorta orden så varmt välkomna hit. Jag hoppas att det ska bli en fantastiskt spännande och trevlig dag och att vi får många roliga diskussioner kring ämnet artificiell intelligens. Så tack ska ni ha och då lämnar jag över till George, va?